Hej alla! Hej alla, vi är här och vi är med Star Wars Battlefront 2. Så jag ser... Ja, ni har ganska bra med framerate. Okej. 54. Okej, så vi ska spela. Okej, där var han i mun. Och nu ska vi börja. Ni har ganska dålig framerate. 22 bara. Ja, nu blir det bättre. Som ni ser så har jag ett nytt program som jag använder. Nu är det inte mer den här kameran. Så nu är det den här... Det heter... vad var det nu? Ja, någonting med cam. Ja, får vara. Det är inte hypercam. Det funkar inte så bra. Okej, det där var fel håll. Nu ska vi få se där. Så vi ska till den här sidan för att där går alla fighter på gång. Ja. Oh my god. Det där är det mest av mina egna. Oj! Den gav det bara till mig. Så där kan du ha det. Nu får jag en kill. Oh yeah. Oh my. Förlåt om ni får dålig framerate, men jag hoppas att den är bra. Oj nej, vi kommer så få. Ja, vi har får. Han leder oss med ganska jättemycket. Okej, nu gäller det att vara förande command-posten. Jag ska vara för dit och rusha. Va? Två ska vara här? Nej, där är den. Det är bättre för mig att hitta en rör och snart. Nu ska det inte bli här tills någon spånar. Nej, dock. Det blir en rör. Oh yeah. Yeah. Oh my god. Puff. Fuck. Förlåt, den sa röven. Ja. Nu får vi se om någon är här och attackerar. Nu. Ingen är här. Yeah. Holy smokes! Där har han hittat! Kom hit, Darika.
Okej, så... jag vet inte vad det här, men... Oj, nej. Det här suger, det här är dåligt, det här är dåligt, det här är dåligt, det här är dåligt. Oh my god, no. Vitsi. För det är närmare mig. Och mitt team. Yeah, look at me. Oj, nej, där kommer de in. Vi får dem bara inte vet. Oh my god! Nej! Okej, så... det var en ganska stor fail. Okej, så... det är slut nu.